Hej och välkommen till tredje och sista avsnittet av LTS TV här innan jul. Det är inte många dagar kvar nu till julafton och vi från LTS tänkte bjuda på lite flugbindning i vanlig ordning. Och flugan vi ska binda idag är ju en fluga som ja, vi alla känner igen. Det är en riktig grundfluga i varje flugask. Då pratar vi naturligtvis om Sunray Shadow. Vi ska twista till den här flugan lite grann idag och göra den lite roligare. Om den blir speciellt mycket effektivare, det vet jag inte. Det är redan en ruskigt effektiv fluga. Men vi ska binda den på ett lite roligare sätt idag. Och ja, då gör vi väl som vi har gjort de andra gångerna och startar. Binder den på vanlig enkel plasttub. Sådär. Svart bindtråd. Startar ganska långt bak på den och fäster in tråden. Går vi tillbaks. Lämnar den 10-12 mm någonting. Som vanligt. Börjar. Vi ska ha lite silvertinsel. Jag använder en small medium här. Här kan man gå upp på medium eller large, vilket man tycker passar bäst. Jag tycker den här, jag vill ha ett gängvarv. Så därför använder jag en lite mindre storlek. Det där är bara tycke och smak. Vi lindar på den där. Försöker få så täta, jämna varv som det bara går. Använder ett ovalt tinsel. Titta. Där. Binder in den på undersidan. På det där viset. Så, klipper av. Fäster in den igen på undersidan. Jag ska använda det till ribbing naturligtvis. Nu fäster vi in den på undersidan så här igen. Och sen så ska vi köra ett flatbraid. Som har... Så tog jag fel på det. Nej, det är det där vi ska använda. Ett ganska... Ett miler, en ganska bred historia med som är tvåfärgad på det där viset. Ska vi se om vi kan ta på den andra sidan. Sådär. Och vi ska använda den blåa sidan. Så då binder jag in den med koppar uppåt. Sådär. Det här är ett ganska bängligt vad ska vi kalla det för flat braid. Braid är det ju egentligen inte, utan det är väl en platt tinsel liksom. Det här vill halka runt och jag vill få stå täta och fina varv jag bara kan på det här, och det här är inte så optimalt att jag har överlapparna var på, så därför hjälper vi till med lite superlim så på det här viset. Så. Sen är det bara att börja linda. Linda på det här hårt. Då får man tätast varv. Jämnt och fint blir det. Så försök att hålla det så hårt du kan. Och fördel då är att använda mycket material. Mycket mer än vad du kommer att förbruka. Då blir det lättare. Där. Sen är det bara att binda in. Jag viker runt det. Binder in den till. Lite extra säkerhet.
det blir lite sådär bubbligt som det blev just blev för mig. Det gör inte hela världen. Vi ska gå på med en dubbing på det där sen. Men vi börjar med att linda på ribbingen. Och här, i och med att kroppen nu är så hård, så brukar jag lägga lite lim även här på. Jag vill ju att flugan ska hålla när jag fiskar den. Det är liksom hela idén med det. Så att fick vi snurra den här lite grann. Om man limmar på vart efter man går här. Vi dubba, som jag alltid gör. Här använder jag ett syntetiskt dubbing. En Diamond Pearl. Jäkla härlig lyster i det här. Långa, fina fibrer gör det bra. Alldeles ypperligt att borsta ut det. Och ska man vara jättenoga, så skulle man kanske gå på med en vit tråd från början. För att det får det att smälta in ännu lite bättre. Men med det här, med den här dubbingen, så den täcker så jäkla fint, så det gör inte så jäkla mycket att det är en annan färg. Man får lägga på lite extra och se sig för lite grann när man borstar ut det sen. Det ska ha ganska mycket. Den här ska borstas ut ordentligt. Lite grann till ska vi 17 ha på den där, tror jag. Så. Så ser vi till att komma framför ordentligt. Så där, på det viset. En traditionell Sunray Shadow ska ha en ljus undervinge. Helst en vit undervinge. Det kommer vi inte ha idag. Men däremot så kommer vi att borsta ut dubbingen vi har ganska ordentligt. Så det kommer bli nästan som en vit undervinge på den här. Vi koncentrerar oss på att borsta ut på undersidan och på sidorna. Det visar någonting. Där är jag ganska nöjd med det. Det gör vi som vanligt. Trycker åt sidorna, får det neråt, under, sådär. Där blir ganska bra då. Det ska kopplat ut. Så. Ta några extra varma bindtråden så här. Precis sådär. Vingen vi ska använda. Sunray Shadow, långa vingar. Och idag blir det en riktigt lång vinge. Använder gethår. Färgat svart. Funkar jättebra till det här. Finns det någon som använder apa? Har gjort det själv några gånger. Gör ni det, se för 17 till att det är CITES-märkt. Höll jag på att säga, men att det är före. Ja, innan det blev rödlistade, så att säga. Så ni har papper på det. Det är en utrotningshotad apa. Men den använder vi inte då. Utan det är get. Långhårig get. Den behöver vi inte ha något papper på. Vi gör den ganska lång. En 12-13 cm skulle jag tippa.
Fäster in den sådär. Och jag vill, som jag ser en Sunray Shadow, så är det en silhuettfluga. Den ska fiskas högt. Därför förtynger vi den ingenting. Vingen vill jag också ha ganska bred. Just för att skapa den här siluetten. Så att jag binder på några varv. Formar vingen med mina naglar. Några lite lim på bindtråden i vanlig ordning. Och på sådär. Så. Kommer lägga på ett lager till för att få. Jag vill inte, den här vingen ska ju inte vara som man binder typ en tempelhund eller så, när man vill ha mycket ljus genom vingen, utan här vill jag verkligen få fram en solid vinge som skapar en bra siluett mot kvällshimlen. Så därför binder vi på ett lager till. Den brukar jag göra lite kortare. Skriver på den. Den sprider jag inte ut på samma vis heller, utan den vill ha lite så att han blir, får en högre densitet så att säga, vingen mitt i. Och där. Samma förfarande där. Limma lite grann. Det viset. Sådär. Här kan man välja att lägga på lite vad heter det? Ja, men det heter ju något på fågelhör. Och det ska vi naturligtvis göra. Vi ska ju lyxa till den lite grann. Men det här är nog kanske mer för mig som binder och för mig som fiskar än vad det är för själva fisken. Försöker att få dem ungefär lika lång, inte precis lika lång, men binder in dem med några varv. Man försöker hitta en skaplig placering, vilket kan vara svårt när de blir så här långa, och få en schysst placering på dem. Men sådär någonting tror jag blir bra. Och så ska vi naturligtvis ha djungeltupp. Odlad sådan. Då ska vi försöka hitta två som är ungefär hyfsat likadana från olika sidor av nacken. Så vi får rätt böj på dem. Mäter in den. Startar på min sida som vanligt. Lättast att se för mig som binder. Ska vika upp den lite grann så där. Fäster in den där. Så. Använder vi den som måttstock till den andra. Där ungefär. Så viker vi över den. Man får med och titta så de blir ungefär lika lång, och så skapet rätt placerad. Binder in den på det där viset. Kollar ovanifrån om de ligger jättebra de här två. Sådär. Vi tar lite lim. Säkrar upp den här flugan. Så, vi ska ta lite till faktiskt. Det som är kvar att göra nu
Det är att trimma till huvudet. Trimma bort det här. Limmas någon gång till och lackas. Men det är ungefär allt vi har idag. Vi behöver en ganska snabb fluga idag. En Sunray Shadow. Och det här är ju helt klart en fluga som jag väljer att fiska högt upp i vattnet. Det är en silhuettfluga för mig. Det är en fruktansvärt effektiv fluga. Och binder man det på det här viset så är den lite roligare att binda än den traditionella. Men ja, vi tackar för oss för i år från LTS Sverige med vårat LTS TV. Kommer att vara tillbaka i januari igen, mitten, slut av januari, syns vi igen. Och ja, vi får passa på att önska en god jul och ett gott nytt år. Och så ser vi fram emot lite LTS-nyheter framåt vår kanten här. Men ja, vi säger så. Hej!